Okej, då kommer jag gå över till det här knallrosa läppstiftet från Nivea. Tar jag en läpppensel. Ett tips är ju då att ni använder en läpppenna. Gärna över hela, alltså ni fyller i med pennan då hela läppen och sen läppstiftet. Det gör att det håller mycket längre. Men som sagt, jag har ingen läpppenna till det här. Så det får gå utan. Där har ni den.